Men de konstaterar att 13 år är jättegammalt. Så det här är ju inte... Ja, ni märker. Tidigt i april tänkte mig att fara ut i världen dit jag vill. Min moder kysste mig farväl och fällde sen en tår. Kära son, du är ju bara 13 år. Fick en skjuts till marknaden i Skurup samma dag. Ditt folk, de kom från långt ifrån, detsamma gjorde jag. Mitt sinne var så lätt, men vägen dit var lång och svår. För en liten man på bara 13 år. Skurups marknad, så rädd blir jag min sann. För en bonnadotter log mot mig och sa vad du är grann. Och svar kan du gå dräng, 50 öre då om du får. Se det var mycket för en kar på 13 till sin vagn, kysste mig och sa att hennes kärlek den var sann. Du kanske snart som gift i lycka och i välstånd leva få. För du förstår, jag är ju nästan. Gifta mig med någon rika bonnadotter som är kär skrämde mig så rysligt, jag nog hellre fattig är. Så jag tog farväl och sa, nu hem till mor jag måste gå. För du förstår, jag är ju bara 13. Slutet.